Georg Karlin var son till prästen Lars P Johansson som efter att ha tjänstgjort på olika i Skåne 1868 tillträdde kyrkoherdetjänsten i Huaröd på Linderödsåsen. Sitt efternamn Karlin tog Georg förmodligen utifrån beundran för Karl XII och han brukade också korta sitt andra efternamn Johansson till Jison, Georg Gisson Karlin. Under sin studietid i Lund blev han involverad i Kulturhistoriska föreningen för södra Sverige som 1882 hade sin första utställning med skånska allmogeföremål. I och med detta hade han valt sin livsbana. Friluftsmuseet Skansen hade öppnat 1891, och Georg Karolin kom att bli den starkast drivande kraften i arbetet med Sveriges andra friluftsmuseum som öppnade i Lund året efter. Kulturen, eller Kulturhistoriska museet som det egentligen hette från början. Det ingick redan från början i planen att museet skulle ha en träkyrka och när Bosebo gamla kyrka i Småland skulle drivas 1894 köptes kyrkan av Georg Jison Karolin. Att han bestämde sig för just kyrkan i Bosebo nära Gislaved berodde kanske främst på att Karolins morfar hade varit kommunister i Bosebo församling och Karlin kände därför väl till kyrkan. Karolin promoverades 1918 till filosofiehedersdoktor vid Lunds universitet men kulturen var inte hans enda verk. Han skapade senare även jordbruksmuseet i Östarp som invigdes 1924 av prins Gustav Adolf, senare kung Gustav den sjätte Adolf. Han hade köpt gården Östarp med tillhörande marker två år tidigare, men beslutade sig för att inte flytta gården utan låta den ligga kvar på sin ursprungliga plats och bli ett levande museum. Georg Gison Karlin var chef för kulturen ända till 1933 då han var 74 år gammal. Han dog 1939, några veckor efter sin 80-årsdag.